Tjo och välkommen tillbaks. Idag blir det snabb video för imorgon fyller min bästa vän år. Alguccci. Om inte var för Alguccci och Jens Rosengren. Okej, Juni Studio. Jag vet inte fan vad jag skulle ha gjort alltså. Ni är fan de underbaraste människor som jag träffar på. Så jag vill säga grattis på födelsedagen Alguccci. Vi måste synas oftare. Här kommer lite bilder från Alguccci och Jasmine Karas. All kärlek till er. Peace out.